Hej, Bert Karlsson, Marianne Gramofon i Skara. Jag har blivit kungen i slager. Ja, det är inte bara slager jag gillar även ishockey. Ett av mina favoritlag är faktiskt Leksand. Jag kommer ihåg 75, Lasse Berghagen, Jenny och Leksands EF som svenska mästare. Nu är det dags igen. Så kör hårt! Rätt upp i krysset från blå.